Det verkar bara vara Djurgården som inte blir påverkad av det här med inga supportrar, men det kanske är för att de aldrig har supportrar egentligen. Spelar ingen roll om vi kommer 10:e plats, så länge vi gör en fin säsong. Det är ju det handlar om. Det enda vi vill se är bara bra fotboll. Ja, men är du rädd för nedflyttning då, eller vad tror du? Ja, jag är ju rädd för det. Det tror jag att många är. Innan du tittar vidare, glöm inte att prenumerera på den här kanalen. Supporta kanalen, då sitter jag här med Thomas. Och ytterligare en match där Hammarby spelar fotboll. Och ytterligare en match där man inte tar 3 poäng. 1-1 mot Falkenberg. Vad säger du, Thomas? För dåligt. Otroligt dåligt med tanken på, som sagt, vilka namnstarka spelare vi har. Avslutade förra säsongen riktigt starkt, en stark offensiv, men lyckas inte komma till 10% av ens det vi fick se förra säsongen. Jättedålig match och tyvärr blir det inte 3 poäng. Det blir en tråkig pinne som vi egentligen inte ens är värda. Och du är lite inne på det jag tänkte fråga. Hammarby förra året var kända för sin offensiv. Man skapade alltid minst 3, 4, 5, 6 klara målchanser. Mm. I år känns det som att det är extremt svårt i offensiven. Jag vet inte, vad tror du är, vad är det som gör att Hammarby inte kommit så mycket lägen? För även om man har mycket av bollen igår så är det inte jättemycket chanser skapade. Nej, men det är alltså, det är mycket spel som man inte vågar köra egentligen. Jag tror att det vi pressar, men jag tycker vi pressar för högt. Som Ludvigsson till exempel, jättefin spelare, jättebra. Men ibland kan han pressa för högt och då blir det att vi inte vinner de där duellerna i mitten. Och vi vet ju att vi har ett starkt mittfält där vi kan dominera och kontrollera hela spelet utifrån. Men det är ett spel som inte vi vågar ta ett kliv framåt för att liksom skapa någonting. Och så är det inte skott som vi ska ta. Och då blir det att man får 40 skott utanför mål. För att man vågar inte ta den där sista kliven. Och det är, jag vet inte om det är rädslan för att misslyckas. För att man har så höga förväntningar. Eller om det bara inte har kommit fram i spelet. Och snart börjar liksom tankarna komma upp om det är nu dags för Billborn att avgå. Eller om det är spelare som ska lämna. För att det kan inte fortsätta så här säsongen ut. Då kommer vi behöva kämpa för ett allsvenskan kontrakt nästa säsong. Och det vill man ju inte, som sagt. Och det har ju pratats om kris och kristempel. Det görs det ju alltid varje år i allsvenskan. AIK har väl typ godkänt att det är en kris i deras egna led. Har bytt ut tränaren. I Hammarby har man fortfarande förtroende för tränaren. Man har pratat om att det inte är en kris, det är ingen fara. Vad säger du? Befinner sig Hammarby i kris nu? Alltså kris och kris kan man ju inte in på säga direkt. Kollar du på förra årets tabell. Efter så många omgångar så låg vi fortfarande på mitten. Så att det är för tidigt för att säga att det är kris. Men man kan ju se på matchbilden att det är någonting som inte stämmer. Och det är ju där man får börja liksom värdera och kolla vad är problemet innan det är för sent. Så att jag tycker inte att det är kris. Skulle Djurgården vinna mot oss 3-4-0, då kan man börja ta upp och tänka okej, hur gör vi nu? Vad är planen framåt? Men för tillfället tycker jag inte att det är kris. Det är bara ett spel som inte vill sitta. Och då behöver vi den där extra pushen där antingen det är någon som skriker eller om det är liksom den där chansen där man vågar ta tillfällen, som till exempel Tim Söderström när han får bollen på vänsterkanten. Han går rakt in med bollen. Och det är sånt som vi behöver just nu. Vi kan inte låta att det är Tim Söderström som blir matchens spelare i Bayern mot ett Falkenberg. När man har Kalili X2 på plan. Man har Rodic. Alltså Cher till exempel, jättefin match, men någon av dem måste ju styra och kontrollera. Andersen, rutinerad erfarenhet. Alltså det är där det ska komma egentligen.
Så det är illa att Söderström blir matchens lirare. För att då kan man tänka, okej, någonting är fel här. Så nej, jag skulle inte säga att det är indirekt kris. Fortsätter det så här att det blir en torsk mot till exempel Kalmar, Östersund nu om några veckor eller så. Då kan man börja diskutera det. Men tills dess så tycker jag att vi, jämfört med förra årets säsong, så sitter vi på samma position. Så det är för tidigt för att utesluta. Men vem vet hur det ser ut om 2-3 matcher. Ja, och du pratade lite om det innan. Billborns vara eller icke vara. Du pratade om att men fortsätter det så här så måste man ju någon gång ta ett beslut. För din del, bör man börja fundera på Billborns vara eller icke vara i Hammarby? Vad säger du? Har du fortfarande 100% förtroende för Billborn? Jag kommer alltid ha förtroende för Billborn, för att det är den tränaren vi behöver. Men frågan är hur länge han stannar. För mig personligen så skulle jag helst vilja se att han går ut med Bayern i Europa. Bara för att se vad som kan hända. Innan man tar ett större liksom kliv framåt för att kanske byta tränare. Eller om Billborn avgår. Men att i alla fall ge honom säsongen ut. Och därefter kan man värdera om. Men absolut vill jag inte att Billborn ska lämna. Då blir det exakt som Gnaget, där man gör ett tränarbyte mitt i en ny säsong där man väljer att börja om, och då kan det bli för mycket för spelarna att hantera. Och det, utifrån AIKs perspektiv, så borde Bayern ta lärdom från det och inte ta ett sånt kliv framåt, utan avvakta, se hur säsongen spelar ut sig egentligen. Spelar ingen roll om vi kommer 10:e plats, så länge vi gör en fin säsong. Det är det handlar om. Det enda vi vill se är bara bra fotboll. Mer än så har vi aldrig liksom begärt. Visst skulle det vara fint med att få ett guld, men vi har ingen rätt att klaga och gnälla på det sättet. Så just nu borde vi egentligen bara vara tacksamma att Billborn fortfarande står där med Bayern och går efter intervju efter intervju och säger vad han förväntar sig från sitt Hammarby på dagens match. Ja, men intressant. Så du är mer orolig för att Billborn själv ska hoppa av än att Hammarby ska sparka honom, eller? Ja. Och om vi fortsätter prata om Hammarby, du pratar om Europa-äventyret. Ska man nu, är du orolig för att det finns en risk för att Hammarby åker ner, eller är det för många lag i Allsvenskan som kanske bidrar med räddningsplanka? Ja, jag vet inte riktigt. Alltså, det skulle ju vara kul att försöka ge ett försök på Europa och se hur långt man kan nå. Skittråkigt om vi åker ut första matchen. Alltså det, då är det så här, va? Vad är det vi gör? Men ja, alltså Allsvenskan guldet, där kan man ju nästan glömma. Det är som det är. Jag tror att Malmö och Peking har för stort kliv framför sig. De har en bredare trupp och de har en tydlig spelplan på vad de vill göra på sina matcher. Och Bayern har ju inte ens kommit till den punkten där. Och då är det svårt att säga att SM-guldet ska till Bayern. Så att de drömmarna kommer liksom fortsätta fram till nästa år. Men just nu skulle jag helst vilja säga att vi avslutar en säsong som är så horribel och dålig. På ett bra eller bästa sätt möjligen. Och gör fortfarande ett bra Europaspel där ute. För att liksom, det är här vi ska vara. Det är dags för gamla historien att flytta på sig. Nu kliver vi in i det nya. Och så får vi se. Kanske Zlatan kommer och frälser oss. Och hjälper till ett Europa League Cup. Det skulle vara fint. Ja, men är du rädd för en nedflyttning då? Eller vad tror du? Ja, jag är ju rädd för det. Det tror jag att många är. Jag vet inte. Alltså det är illa om det händer. Då vet jag inte vad jag ska göra. Jag vill inte ens tänka på det. Nej, jag ser att det är lite tufft bara att prata om det. Ja. Vi ska avsluta med att vi pratar lite om det kommande derbyt då. För en vecka sedan så kände du dig ganska trygg med att så här, det kommer vara efter derbyt en poäng upp till Djurgården. Nu har du fått se lite fler matcher. Djurgården har fortsatt vinna. Hammarby har haft fortsatt svårt att vinna.
Vad går du in med för känsla inför derbyt på söndag? Jag hoppas på en bra match, helt enkelt. Jag vill inte se ett Bayern som kommer in med för mycket respekt. Vi vet att hade det varit supportrar på plats så hade man kunnat psyka Djurgården på ett annat sätt. Ta ut banderollen där det står så jävla enkelt och låt dem tagga från Södermalm. Men nu är det en helt annan säsong och det är andra förväntningar och allt är annorlunda. Så jag hoppas egentligen att man går in med en känsla av att vi är inte här för att respektera deras spel. Vi är här för att visa vårat spel. Och ja, jag vill bara se en tydlig matchbild där Bayern går in starkt och dominerar. Och inte gör för många bolltapp och vinner duellerna i mitten. Och framförallt att de här ledarna ska lyfta upp sig. Skrik på laget. Gör det som krävs för att få in lite pepp i grabbarna. Och så får vi se om derbyspöket håller sig eller inte. Det känns som att det är Djurgårdens säsong i och med att det inte är supportrar. Det var som Jalle sa, att det verkar bara vara Djurgården som inte blir påverkad av det här med inga supportrar. Men det kanske är för att de aldrig har supportrar egentligen. Om man ska se så. Ja. Ja, och vad tror du, hur slutar matchen då? Ja, den är svår. Den är svår. Alltså jag vill ju se ett 5-0. Ett 5-0. 5-0 Bayern, förlåt. Men jag vet inte. Det är... jag har ingen aning. Alltså... Djurgården kan vinna, det vet jag om det. De har gjort det bra. Även fast de vinner sina matcher med 2 minuter kvar så vinner de fortfarande sina matcher. Och det kan de lika gärna mot Bayern också, att det är 0-0 fram till 93 minuten så får de en hörna och så kommer det där målet och de får 3 pinnar och sen, ja. Men jag vet inte, vi får se helt enkelt hur det spelar ut sig. Jag tror fortfarande det här med att det är derby, fast det inte är på samma sätt, att det kanske blir en stark match offensivt som vi inte har sett till exempel mot Falkenberg, där man inte har tagit de här kliven. Att det kanske nu det är dags att, ja men, nu kör vi. Det är nu allt eller inget. Förlorar vi det här, då kommer alla rycka till och då kommer det inte vara kul att stå där på träningarna i Årsta. När man har flera supportrar på plats och gnäller och skriker på en. Då är det inte kul att sitta där och höra de orden. Ja, nej. Det kommer bli spännande onekligen. Mm. Med de orden så tycker jag att vi avslutar. Och vi kommer få höras, få anledning att höras efter derbyt. Önskar såklart lycka till på söndag. Tack så mycket. Och så får vi se vad som händer. Yes, tack så mycket. Vi tackar så jättemycket för att du har tittat på det här klippet. Och är det så att du uppskattar det vi gör och tycker att våra klipp kanske är roliga eller intressanta, prenumerera då jättegärna på vår kanal. Tack så mycket.